Hello. Tja. Alltså, jag har två options. Antingen så drar hela familjen ut till parken, eller så drar du till parken med honom och så tänkte jag faktiskt rensa. Men det är kanske för stort ett projekt att ta på mig just den här sekunden. I know the sign was given. It's in the way you move and in the sound of your heart. Ja, puss och kram. Ja, hej då. Han har ingen napp och det är kaos i bilen. Jag tänkte, din tisdag eftermiddag, helt random, med att det är 4 maj. Och jag tänkte, varför inte vlogga lite? Så jag och Pebble är hemma. Vi har jobbat hela dagen och gjort massa kul och hängt med Douglas, bara myst. Haft en asgrym dag. Men Douglas är på väg hem med Atticus och de ska säkert till parken. Och sen så tänkte jag ta mig på. Så säger man absolut inte, tror jag. Inte rätt svenska. Försöka mig på, kanske man säger. Att fortsätta vår rensning av vår lägenhet. Så att vi kan sälja den och flytta lite större. Så just nu chillar vi här. Jag vet, innan ni kommenterar den här. Härliga människor där ute som bryr er väldigt mycket om mina barn och är så snälla och bryr er om deras välmående. Pebble ligger i en babybouncer på sängen. Och det ska man inte göra. Det står till och med på varningsgrejen här att man inte ska göra det. Men hon gör det. Och jag sitter här, eller står här bredvid. Jag har full koll på henne. Så oroa er inte. Och vi alla tar olika beslut som föräldrar och just nu kände jag att jag ville ha henne bredvid mig medan jag rensade, så att jag kan liksom snacka lite med henne och så att hon är glad och nöjd och känner närhet medan jag fixar. Så hoppas att ni förstår det och inte dömer mig alldeles för mycket. Men vi kör igång med lite rensning och så får Douglas leka med Atticus i parken så att vi får två bra saker gjort samtidigt. Vi håller precis på med en kampanj till midsommar som ni säkert såg i en av mina tidigare vloggar. Could have been stardust, same world but without us. Something made us find it. Och vi har fått låtförslag och den verkade ashärlig till kampanjen. Det här är man riktigt glad av i alla fall. Så jag kommer rösta ja på det här. Hi, is that funny? I'm funny? She's funny. Hej! Jag hittade inte Pebbles flaska någonstans. Så vi får springa ner och kolla i vagnen helt enkelt. Hej och välkommen till Nybrokottan. Tryck 1 för öppettider, 2 för bokbokning eller 3 för takeaway. Hej, hej, det här är Penny. Jag åt lunch där idag utomhus och jag tror att vi har glömt min... Du glömde flaskan? Precis. Ska vi se, jag tänkte så här, kör du något engångsvin eller liksom... Nej. En flaska varje... Nej, nej, nej. Men hon... Ja, jättegärna, för hon börjar bli hungrig så jag måste springa tillbaka. Okej, ja. Ja, då ses vi snart. Tack för så mycket. Hej, hej. Hej, den är där. Vill du ta henne i vagnen eller vill du att jag ska försöka dra med honom? Han kommer vara helt rabiat här, tror jag. Jag kan försöka. Ja, det är lyxproblem när man har glömt flaskan på Nybrogatan 38 när man hade en trevlig lunch där. Så då får man slänga på ett par jeans. Jag tar ner Peppa i vagnen och vi får springa upp och hämta innan den här tjejen blir riktigt arg. I had a feeling you'd come back and save me from all those lonely nights and heartbreaks. And I feel misplaced without you. Why don't we go back to? Why don't we go back to? Never wanted to end it like we did. I guess shit happens for a reason. Mission accomplished. Jag har hämtat flaskan och nu tänker jag faktiskt möta
Atticus och Douglas i parken. Hi buddy! Hi! Whose hat is that? Kaka. Kaka? Okay, I'll come. Let's go. I don't feel like waking up without you by my side. I still see your silhouette. Fly birdies. Why don't we go back to? Why don't we go back to your bedroom? Ja, jättemysigt. Vad ska vi nu då? Vi ska gå och kolla på det här kriget. Ja, vad mysigt. See you later. See you later. Go say hi. Is he scary? Go say hi. Mamma. Mamma kram, okej. Kram. Atticus. Pappa måste bara kolla också. Mysig dag, men framförallt väldigt mysig morgon. Yeah. Oh, a wolf! Oh, two wolves! Mwah! Mwah. Oh, vilken puss! I burned out like a wandering ember. I shone bright in my journey. Båda barnet sover. Vi är hemma, obviously. Och jag har fastnat på min mobil i typ en och en halv timme. Och jag hatar när det händer för att man bara scrollar. Alltså det var ju kul och jag hade väl trevligt. Men nu måste jag ta tag i en väldigt stökig lägenhet. Och förbereda för en ny dag imorgon. Och också liksom ha lite tid att läsa min bok. Och sen gå och lägga mig i vettig tid. Så vi kör. Nu peppar vi igång och fixar lite. Straight cruising, headed for a bruising, watching out for number one. You gotta slow down, look around you, son. Today is just today and not tomorrow. Okej, nu måste jag verkligen göra min nattrutin och gå och lägga mig. Men först så vill jag visa något kul. Jag fyller år på söndag, så den 9 maj fyller jag 24, vilket känns väldigt bra. Jag känner mig inte 23 ålder, så att jag trivs alltid i den åldern där jag är i. Men 24 låter bra, känner jag. Det känns bra. Och jag kommer ha tjejerna i min familj, alltså mina systrar och mina kusiner, över för lite födelsedagsfirande. Och jag och Douglas har bestämt oss, eller det var Douglas idé, jag älskade idén, att varje år när jag fyller år så ska den dagen vara en dag där jag får vara, bete mig som exakt min ålder eller liksom yngre, på grund av att jag lever som vuxet liv annars, eftersom att vi skaffade barn så tidigare, eftersom att Douglas är så mycket äldre än mig, eftersom att vi har liksom så mycket responsibility som kanske en vanlig 24-åring inte har, så har vi, så sa Douglas här, du ska bara få vara ung på din födelsedag. Och då har jag gjort en tema. Att vi, bara för att det ska vara kul, att vi ska klä ut oss som en person eller en karaktär i en av mina favorit-tv-serier. Så de fick en lista, ni kan skriva den här, och så behöver de välja helt och hållet vilken karaktär de vill vara. Så kommer vi göra lite spel, typ quote quiz eller lite annat kul. Men jag kommer vara Brooke Davis,
Det här är min inspo-bild. Jag älskar Brooke Davis. Hon är typ en av mina favoritkaraktärer någonting. Och jag har köpt en peruk idag. För att jag tänkte att jag vill gå all in om jag gör det här. Jag måste typ klippa peruken lite så att det ska se rätt ut. Och jag vågar mig inte på det, men det ska jag prova imorgon. Så nu får jag vara med på det. Men klippa den lite så att den blir liksom riktigt Brooke. För just nu är den liksom en konstig version av det. Och sen ska min kusin fixa så att jag får en cheerleading outfit. Jag har köpt så att jag kan rita en R för Ravens. Men jag tänkte helt enkelt visa hur peruken ser ut på just nu. Och sen kommer ni få se slutresultatet såklart. På min själva liksom födelsedag. Jag kommer inte ihåg om man skulle sätta på den där så. Så det här är det jag menar med att jag kommer behöva klippa den. För det där ser riktigt konstigt ut. Men Brooke har ju lite annorlunda look än det här. Men jag tyckte hårfärgen var rätt. Och tydligen så står det på boxen att man kan, alltså typ, man kan använda plattång eller curling iron på det. Vilket är helt sjukt. Så jag kommer nog, alltså, platta lite bättre. Och sen klippa så att luggen blir lite mer PC som hon har. Och lite mer rak. För just nu går den liksom, jag vet inte hur den ska vara. Men. Och sen så tänker jag även, hon har ju liksom, nej det såg inte bra ut. Eller? Vi får se hur resultatet blir imorgon. Men nu ska Brooke Davis gå och lägga sig här. Så ska vi said, son, when you grow up, you'll be fine. I know you've got questions on your mind. Life is gonna happen one way or the other, whether you like it. Just now, Taylor Swift, nu på morgonen, och jag och Pebble ska gå ur dörren. Det regnar. Jag har på mina Hunter Boots och vi ska köpa kaffe och sen till kontoret för att podda med Pegg. Vad tycker ni? Tycker ni om sån här hårband? Jag kan inte bestämma mig om det är asgulligt eller super, super cheesy. Hej Pebble. There's a party downtown, someone says that you're coming by. Let me know when you're here, meet me up for a smoke outside. Regret what I said, didn't mean it. Yeah, believe me, I guess I'll take it back. There's a party downtown, someone said that you're coming by. I know that summer was a big mistake. I just hope that we're still okay. Set the mood. Is that good? You always pick me up. Great. How do you feel? And you're like, shit. Alexander Juneblad. I die for him. Vi har poddat klart och jag ska faktiskt ut mot svampen. För att Margot väntar på mig där ute. Jag vet inte vad som händer. Hon har alltid någonting roligt up her sleeve. Så vi får se. Står jag här och väntar bara på att någonting ska hända runt omkring det. Det är ett huvudteam som kommer. Hej! Stockholm! Här har jag flyttat från Kalifornien. Hej! Men det där var ju smart. Visst är det här smart? Mom vlog life. Okej, kolla. Här har vi lite mys. Vi har nya boken. Och även lite mys att du kan gå hem. För det här vädret vill man inte gå ut. Jag var så här orolig för mamma. Man vet aldrig vad du ska göra. Nej. Det kommer väl en helikopter eller någonting. Hoppa fallskärm och bara, nu är jag bok. Bra idé för nästa gång. Always think of you when spring comes. Like it's something in the air at that time. Don't know why. Always dream of you when spring comes. It's like the heat on my skin takes me back to.
Så var vi på dance class again. We're back. Det är Pelles gård. Nej, snälla. Stopp. Stopp. God morgon, det är torsdag idag. Så alltså nästa dag. Och jag var själv med barnen igår. Så nu har jag vaknat och jag tar min härliga double decker till förskolan. Men först tänkte jag ta en kaffe och lite frukost. Och så har jag faktiskt skrivit in Atticus lite senare idag. Så att jag inte behöver stressa och springa iväg i tid i regnet. Så det känns väldigt skönt. I need you tonight. Together we can go crazy. We can put out the light. Together we can go, we can go. Alltså, hur söt kan man vara? Hi cutie. Hi. Okej. Det är fredag. Jag tänkte avsluta vloggen med att vi klipper min peruk. Och så får vi se hur det blir. Are you ready? Jag ska bara göra den här locken. Eller vill göra själv? Nej. Man drar ut det lite för att du är väldigt nära mina öga. Nej men jag kommer, alltså jag gör såhär så att jag drar ut mina klipper. Okej. Oj, det var jättesnyggt. Okej, men jag ska göra lite på den här sidan tror jag. Du bara backar. Nej, are you a girl?